Häng kvar så får du tjuvkika på ett helt nytt avsnitt av Unikitty. Första snegling. Oj, Missis, kolla så snabbt det växer. Lite för snabbt. Unikitty, jag är jätteorolig över hur mycket Missis äter och växer. Han är snart en tonåring. Jag instämmer med Dr. Räv. Grönsakshandlingen är jättedyr. Ja, han har allt en stor aptit. Oj, sjunde måltiden idag och fortfarande hungrig. Kör till, jag fixar lite käk. Få se. Skål med chili, helstekt kalkon, smältostmacka, några grönsaker från trädgården, en glassdessert och en 9-lager chokladlasagne borde räcka. Jag är fortfarande hungrig! Hans första ord! Va? Fortfarande? Okej, jag antar att jag lagar något annat. Hallå, Mysis och dubba all mat. Valpörning är också hungrig. Hör på, det är svårt att vara mamma, okej? Det räcker att laga mat, städa och allt det här utan att ni ska frågasätta mitt föräldraskap. Mysis T. Mysington, spotta ut det där omedelbart. Jag har inte uppfostrat dig så här. Gå in till det rum! Jag har inget rum, morsan! Gör ditt eget rum och stanna där då! Visst, det tänker jag! Unikitty, snälla ta inte det här på fel sätt. Men du uppfostrar ett monster. Jag är säker på att de växer upp. Det är det jag är rädd för. Han är en tonåring! Kör till. Stick nu. Det var min bästa borste. Strunt samma, jag sticker nu. Gå in på vår hemsida cartoonnetwork.se för spel, quiz och chansen att vinna otroliga priser. Och glöm inte att prenumerera för fler grymma videor.